Bidrag nummer 1. Dansa för mig. Text och musik Fredrik Persson, Hugo Ulfsson och Per Nilsson. Arrangemang Fredrik Persson, Per Nilsson och Josef Söräcke. Plats på scen för Gittan Orlunda. Skulle äntligen få träffa honom. Thomas. Jag hade bestämt träff via en väninna. Jag hade varit ensam länge nu och kunde inte låta bli att tänka, är han den rätte för mig eller kommer det bli som så många gånger förr? Jag skulle precis hälla upp mitt tredje glas vin när det ringde på dörren. Jag gick fram och öppnade och där stod han. Han hade stort och burrigt hår. Han hade bikeps som mina lår. Han rökte Ritz utan filter. Men hans rösten var som silke. Han hade jobbat ute i hamnen. Och nu tog han mig i famnen. Det var dans i folkets park. Han gick stolt som en monark. Är han mannen jag väntat på? Finns det plats i hans hjärtebrå? Är han mannen i mitt liv? Än finns det hopp, än finns det tid? Dansa för mig, dansa för mig, dansa för mig. Kom så dansa för mig. Folkets park. Där var det dans och stora stark. Thomas fråga, åh jag lovar. Jag sa det kan du gärna få. Är han mannen jag väntat på? Finns det plats i hans hjärtevrå? Är han mannen i mitt liv? Än finns det hopp, än finns det tid. Dansa för mig, dansa för mig, dansa för mig. Kom så dansa för mig. Tiden gick så fort.